Om man efter min död hittar ett jävla solket Sibelius-partitur för första eller andra, så tror man naturligtvis som man sa, gud, här ser man Pettersson var han att studera Sibelius, de vet inte vad Tosemans. Detta var 1950. Det är ju nästan otroligt. Nu sitter ju killarna och har hela gramofonarkiv och partitur och forskar och läser och forskar och läser. Men de glömmer bort det allra viktigaste, att forska i sitt inre och lyssna i sitt inre.